bäst att ringa polisen. Innan turisen blir alltför många. Hallå? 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 Svara! Svara! Bäst att jag tar dig i tur med dem. Polisen kan inte göra. Terrorister. Alltså, du, jag har kommit vilse. Vet du vilken väg jag ska ta? Ha, den langar säkert knall. Sen sväng du vänster till Fladdrapsvägen. Ja, tack så mycket, ska. Nej, nej, jag vill inte ha det där skräpet! Du får inte göra klart. Dö, terrorist. Nej, jag är ingen terrorist. Men det spelar ingen roll. Hjälp mig. Bäst att jag avlivar dig, unge man. Jag behöver bara dig. En bomb. En stor bomb. Vem är du? Jag är en Subi. Och jag ska visa dig vägen. Då borde du veta vem terroristernas ledare är. Hälften människa. Hälften delfin. Han är alltså en friande talare.
Jaså? Då borde du veta att han finns också. Han finns! Det är ett jättevis. Där! Han påminner om när jag själv var ung. Men det blir svårt, för han har fått hjälp av du vet vem.